vi älskar djur. Och det gjorde man förr i tiden också. Så följ med på Skoklosters slotts tidsresa. Vi ska resa tillbaka till 1600-talet och titta på djur. På 1600-talet hade nästan alla människor djur. Bönderna hade sina kor och får och grisar. Och i städerna hade man hundar och katter och fåglar. De som var riktigt rika, som familjen Wrangel som bodde här på Skoklosters slott, de hade ännu flera djur. Och konstigare. Följ med så får ni höra. Kungar och drottningar hade massor av djur. Det hörde liksom till. Även drottning Kristina här hade djur. Några av dem riktigt farliga. 1647 är drottningen på sitt slott i Stockholm och hon ska ha fest. Det är många gäster bjudna som äter och dricker massor. Och efter ett tag börjar vinet ta slut. Så drottningen säger till en av sina pigor att gå ner i källaren och hämta mer. Pigan springer ner, men hon är alldeles ny och hittar inte så bra där nere. Och källaren är jättestor med dörrar som alla ser likadana ut. Men till slut så hittar hon en dörr hon tycker att hon känner igen. Och nyckeln passar, så hon låser upp och går in. Och sen dör hon på fläcken. Hon har nämligen inte alls låst upp dörren till vinkällaren, utan till det rum där drottningens leopard bor. Och än idag kan man läsa i slottsräkenskaperna. De finns på Riksarkivet i Stockholm och där står på en enda rad: betalat 40 daler silvermynt till den pigans begravning som av leoparden blev ihjälriven. Och det är så vi känner till den här historien idag. Tittar ni på tavlan av drottning Hedvig Eleonora så ser ni att i hennes knä så ligger en liten hund. Den heter Bellamur. Och drottningen hade många hundar, men ingen som hon tyckte så mycket om som Bellamur. Så mycket älskade hon hunden att när den dör så skickar hon efter hovpoeten Erik Lindsköld som får skriva en begravningsdikt till den lilla hunden. Och den går så här. Här ligger avliden och svepte i siden, jag Bellamur. En liten, en täva, föll större än en näva, dock kände jag frur. Emeria begärde, en magen förtärde, det var all min bön. Och så fick jag till ära, fin siden att bära, i graven till lön. För den som inte vet vad en täva är, så är det 1600-tals svenska för en tik. Bellamur var alltså en liten tjejhund. Och Bellamur dog såklart inte här på Skokloster, utan på Ulriksdals slott som ligger i Solna utanför Stockholm. Och är begraven någonstans där i slottsparken, var vet man inte. Hedvig Eleonora, hon har varit här på Skoklosters slott och kanske hade hon Bellamur med sig då. Familjen Wrangel hade annars egna hundar av flera olika sorter här på Skokloster. I januari 1655 köper pappa Carl Gustav Wrangel en liten hönshund som egentligen skulle användas för att jaga fågel. Men tror inte du att barnen här på slottet, Juliana och hennes småsyskon Carl Philip och Eleonora, och kanske till och med lilla Kristina som bara var ett år gammal, tror inte du att de lekte med familjens nya hund? Det var inte bara hundar familjen Wrangel hade. De hade andra och konstigare djur också. I augusti 1653 köper de några små apor. De kallades för markattor. Och kanske är det just en av dem som står här nere vid Julianas fötter och äter körsbär. Aporna köpte de i Tyskland. Och de fick följa med hem till Sverige och sen tillbaks igen. Man reser i september och det börjar bli höst. Och i slottets räkenskaper kan man läsa om hur familjen Wrangel blir oroliga för att aporna ska frysa på den långa och kalla båtresan. Och därför kallar de hit skräddaren som får sy små lammskinspälsar åt dem så att de ska hålla sig varma. Carl Gustav Wrangel hade många hästar. Svenska hästar, polska hästar, tartariska hästar och engelska hästar. En av alla var från Spanien och var stor och brun och hette Galant. Och det sägs att han och Carl Gustav Wrangel var så bra vänner att han aldrig red på honom. Utan när Wrangel red på en av sina andra hästar, då sprang Galant lös bredvid som en jättestor hund, utan sadel eller tyglar eller någonting, och han ville alltid följa med. Och om Wrangel av någon anledning var tvungen att resa bort några dagar, för att åka iväg och kriga eller så, eller kanske träffa kungen eller drottningen nere i Stockholm,
Då blev Galant otålig och ilsken och började frusta och stampa. Och ingen av alla stalldrängar eller lagerspigor kunde lugna eller trösta honom. Det var bara när han hörde sin husses röst han blev glad igen. När Wrangel tittade in i stallet och ropade: "Hej, Galant! Nu är jag hemma!" Alla de här djuren finns idag bara kvar på tavlor. Men det finns faktiskt riktiga 1600-talsdjur uppe i slottets rustkammare. Mitt bland alla vapen och rustningar hänger en blåsfisk, en skallerorm och två bältdjur. Och de har hängt där över 350 år. Skallerormen och bältdjuren kommer från Nordamerika. Och hur och var Carl Gustav Wrangel fick tag på dem, det vet vi inte. Han var aldrig själv i Amerika, men man tror att han kanske har köpt de här märkliga djuren i Holland. Därför att Holland, det var den stora sjöfartsnationen på 1600-talet. Och holländska skepp, de seglade jorden runt. Och var det någonstans man kunde köpa saker från nästan överallt, så var det just i Holland. Det trista är att vi inte heller vet hur de här djuren var när de kom hit. Om de var döda redan då, eller om de faktiskt levde. Det finns en chans att de har sprungit omkring här på golvet in i rummet och sedan hängts upp när de blivit gamla och dött. Men som sagt, säkert vet vi inte. Det finns många hästar här på slottet, men Andalus, eller Andalou som man kanske säger eftersom det är på franska, han är den enda riktiga hästen. Han tillhörde kung Karl den 14 Johan och var hans stridshäst som han red i kriget mot Napoleon. Och det sägs att Andalus var med i flera fältslag 1813. Karl den 14 Johan, han var jättebra kompis med greve Magnus Brahe, mannen som ägde Skoklosters slott i början av 1800-talet. Och så bra kompisar var de att när Andalus dör 1826, ja då ger kungen honom till Magnus. Han får alltså kungens döda häst i present. Jag vet inte vad jag skulle gjort om jag hade fått en död häst. Jag hade nog grävt ner den stackaren någonstans. Men greve Magnus, han var bättre uppfostrad än jag och han låter stoppa upp honom och han har stått här i nästan 200 år nu. Om ni tittar på pälsen så ser ni att den är väldigt fin. Och det beror på att den är impregnerad med arsenik, ett jättestarkt gift. Och det gjorde man för att alla små kryp och flygfän och sånt som försöker bygga bo i Andalus, ja, de tar en tugga och sen... Andalus är inte den enda hästen här uppe. Här hänger till exempel greve Nils Bjelkes hästar som fanns i stallet på Salsta slott. Hans hästar hade alltså sitt eget porträtt målat i olja hängande ovanför spiltan. Inte så illa, eller hur? Hästarna har sitt namn målat på tavlan också. Och min favorithäst heter Näsvis och han hänger runt hörnet här. Den här hästen heter Oldenburg. Döpt efter den gamla danska kungafamiljen. Och det är inte säkert att det var menat som en komplimang att man kunde ta ut den danske kungen för en morgonritt. En annan häst var Gyllenlöve. Och Gyllenlöve, det var det namn som danska kungarnas bastarder fick. Alla deras oäkta barn blev alltså grevar och grevinnor Gyllenlöve. Och en av dem, det var den fruktade och frejdade fältmarskalken Fredrik Ulrik Gyllenlöve. Och 1676 invaderar han Bohuslän med en stor armé och han börjar belägra Bohus fästning. Han bombarderar den gamla borgen och efter ett par dagar skriver han ett brev till kommandanten Harald Stake där han berättar att om de ger upp nu så ska han låta dem leva. Men om de fortsätter att kämpa mot, ja då kommer han att slakta dem till sista man. Och Harald Stake, han är en gammal soldat. Han är faktiskt 78 år och har varit soldat i hela sitt liv och sett massor av belägringar. Och han blir inte så imponerad av det här danska brevet. Och det sägs att han svarar med en liten vers som går så här. Sittandes skitandes fick jag ditt brev. Ju mera jag läste, ju mera det drev. Men marken var bar och det fanns ingen löv. Så då tog jag ditt brev och torkade min... Ja, det här är en väl uppfostrad visning så ni får fylla i det där sista ordet själva. Som tur var för Harald Stake och hans män så kom en svensk armé och körde bort danskarna några dagar senare. Annars vet man aldrig vad som kunde hänt, för jag tror inte greve Gyllenlöve blev speciellt glad av den här dikten. Den här bilden visar hur Skoklosters slott var tänkt att bli, om det hade blivit riktigt färdigt.
Den gjordes av en kille som hette Erik Dahlberg. Och Carl Gustav Wrangel, han tyckte att den här var jättebra. Så bra att han ville att Erik skulle rita likadana teckningar av alla hans andra slott. Men Erik hade inte tid. Han var upptagen. Så Carl Gustav Wrangel, ja, han fick ta tag i en annan arkitekt, Nils E. Åsander, som han satte på jobbet. De kände varandra sedan tidigare, för Nils E. Åsander hade byggt Wrangels hus i Stralsund. Och han ritade en sån här teckning av Wrangels lilla slottsbyker. Och Nils, han tecknade så fint han kan. Huset lite snett från ovan, precis som Erik Dahlberg gjort. Och sedan visade han den för Wrangel. Men Wrangel blir inte nöjd. Nej, nej, säger han. Gör om den. Den ska se ut så här. Och så pekar han på Erik Dahlbergs teckning. Och Nils, han ritar en ny bild. Men Wrangel blir inte nöjd med den heller. Så han får rita en tredje bild. Och nu, äntligen, blir det precis så som Carl Gustav Wrangel ville ha det. Och då, ja, då händer det som inte får hända. Nils E. Åsander går ut för att äta mat. Och han lämnar teckningen på bordet i sitt rum på värdshuset där han bor. Och när han stänger dörren, då märker han inte att en liten katt smiter in. Och sen blir inlåst där i många timmar. Och när Nils kommer tillbaka och låser upp dörren, då ser han sin teckning liggande mitt på bordet. Och på teckningen sitter katten. Och katten har kissat så att allt bläck har flutit ut och hela teckningen är förstörd. Det finns ingen sån teckning av spyker bevarad idag. Så jag vet faktiskt inte om han orkade göra ännu en till eller om han helt enkelt gav upp. Det är nästan som man kan förstå honom i så fall. Om det var just den här katten som gjorde det, det är väl inte helt säkert. Men en 1600-talskatt är det i alla fall. Och tro inte att det här är alla historier om djur här på Skoklosters slott. Det finns många, många till. Jag skulle så gärna vilja berätta om Karl den XI:s isbjörn. Eller Juliana Wrangels kanariefåglar. Eller kanske Carl Gustav Wrangels struts. Men tiden har tagit slut. Den räcker inte till. Så, då har vi också lärt oss två nya ord idag. Täva och bastard. Och de orden, de kan ni använda när ni pratar med människor som ni inte tycker så mycket om. Men välkomna tillbaka.